inte använt här, men det går riktigt bra i alla fall, gör det, och han håller ju den ledaren. Det kommer bli en enkel seger för Peter om inte någonting händer med bilen, det säger jag redan nu. Ja, det ser väl inte min last, det var väl så bra, så det är väl ingen farflott att se, och han har fått ett litet hit här, och det ser väl inte grej. Men du, Peter, för 14 år sedan då på Fordemont, det var tufft nattning ändå. Ja,
Jag har god tid för idag ska jag säga det. Jag ser fram emot det. Jag tror på Sverige idag. Ja. Ja, det har väl gjort bestånd där. Ja, det är väl sant, vet du, men jag måste ju göra. Vi är så några som är här i den här landskampen.